allihopa och välkomna tillbaka. Jag står här med Vilma. Och vi har precis spelat in en ganska äcklig video. Jag trodde den skulle bli god, men det blev inte. Vi testar Vilmas följers smakkombinationer. Och ja, ni får titta mer på hennes kanal. Men nu så är vi på Götgatan i Stockholm och vi ska gå in och välja ut outfits till varandra. Så vi ska styla varandra idag. Och vi sa det på vägen hit, att vi tänker att vi kanske kör en vardagsoutfit och en festoutfit. Det blir skitbra. Det blir spännande. Mm. Vi går in. Det här var svårare än vad jag trodde. Alltså jag tänkte att jag tar bara något jag själv tycker är snyggt. Men jag vet inte vad jag tycker är snyggt. Det finns för mycket att välja på. Jag vet inte heller, antingen kan jag gå jättecrazy eller bara super safe för att det faktiskt ska bli något grymt snyggt. Oh, den här! En sån här har jag alltid velat ha. Jag går ju på något ljusblått tema här. Jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag tänker att Vilma passar bra i rosa. Så den första outfiten är väldigt rosa. Och sen har jag inte riktigt bestämt festoutfiten, men den här tycker jag var lite gullig. Den här matchande jackan med kjolen. Jag tänker att det kan vara lite gulligt. Så vi får se om det blir det. Jag byter det här. Nej, jag har inte gått det. Sådär, då har vi kommit till mitt hotellrum och det är dags för oss att styla. Mm. Hur gick det? Kändes det lätt eller svårt att alltså, välja ut plagg? Jag kände så här. Det kändes som jag hade så bra koll. Jag är inte alls lika bra på kläder som du är. Men jag kände ändå så här, men det här, ja men det här var fint. Så att jag tror att det kan bli bra. Mm. Hur brukar du tänka när du ska klä dig själv? Är du sån som bara köper sånt du tycker är snyggt? Eller är du liksom att du har en plan? Eller? Jag har precis börjat med att ha en plan. Jag har precis börjat. Innan var det så här, jag hittade en tröja och så bara, åh, den här var så fin. Och så hittade jag på byxor och så ingenting hemma matchade. Men nu har jag två bra grejer. Antingen bara jättelowkey, har bara vitt, svart, alltså så här enkla grejer. Basic kanske bag. Ha någon färg. Tröja. Känner att jag matchar alla väggar. Ja, du gör verkligen det. Du passar in i mitt hotellrum. Ja, eller så att matcha nederdel och överdel har blivit, alltså det ser ut som jag har skitbra koll när jag har det. Så att det är ditt bästa modetips? Ja, jag trodde alla skulle komma med modetips, men här är jag. Har du något mer? Nej. Inget så. Nej, men mina mest är, eller som jag brukar tänka, att ett, ha på sig kläder som man själv känner sig snygg och bekväm i. Mm. Alltså här, bara för att det är jätteinne med typ svarta stuprörsjeans, säger vi. Mm. Då måste man inte ha det. Nej. Alltså om du inte känner dig bekväm med det, så kommer det också typ synas. Eller jag kan uppleva att ibland om jag känner mig skitsnygg, då ser jag skitsnygg ut. Men om jag känner mig så här, ah, det här är lite tight, och nej, nu syns det här. Mm. Då är det typ som att jag blir ful. Eller förstår jag vad jag menar? 100%. Och typ sluta bry sig om vad andra tycker och tänker. Det var ju asbra tips. Verkligen. Att, jag tror att det är väldigt svenskt. Alltså jag har ändå vuxit upp med två utländska föräldrar som alltid har varit så här, men kör din grej. Ja. Men det är så svenskt att så här, man ska se ut som alla andra. Mm. Men det är ganska tråkigt, ja, tycker jag. Det är jättetråkigt. Så våga klä er i det ni tycker om och skit i vad andra tycker och tänker. Verkligen, och det finns ju inget tråkigare än när alla har likadana saker. Alla ser likadana ut, så det är bara kul. Och som jag alltid säger, våga bära mer färg. Det är svenska dåliga på. Åh, oh, jag vet, jag måste bli bättre på det. Det är så här, ja, men det är lite som du sa, man har svart, vitt, beige. Ja. Och sen vill man gärna inte ha någon färg, men jag älskar ju färg. Och tycker att färg livar upp allting. Ja, men då kommer du nog gilla en av mina outfits. Yay! Ska jag eller du börja? Nej, men du får börja. Du ska jag börja styla dig? Standarden. Då börjar jag, tänker jag, med den lite mer vardags-outfiten. Perfekt, alltså så spännande. Ja? Ja. Är du redo? Ja. Okej, då har jag tänkt först de här vita jeansen som jag tror är lite högmidjade tillsammans med det här. För att
Jag såg att jag hade en lite rosa tröja på idag. Och jag tycker rosa är så snyggt när man har mörkt hår. Älskar rosa. Så jag tänkte liksom att du ska ha den här under så att kragen sticker ut. Så varsågod. Och sen får du ett par skor och en väska när du kommer tillbaka. Okej, jag byter om. Så kommer jag tillbaka. Ja, då har du fått på den. Hur känns det? Så fint. Men du ska få ett par skor. De här. Och en liten väska. Och en liten väska. Att jeansen. De satt som, alltså det är så sjukt. Jeans brukar vara så jävla svårt. Ja, det hände inte. Och du bara, men jag tror jag har den här storleken. Och jag bara, okej, ja, jag vill testa det. Men, alltså nu har jag jobbat ut den så jag får inte i butik. Men jag gillar verkligen det här. Alltså jag tycker också det här är skitnice. Och jag gillar faktiskt liksom att ha kragen under för det blir lite mer preppy. Och det är också nice under vintern att ha lager på lager. Så att, ja, du får se vad du tycker. Ska jag betygsätta den eller? Ja, men det tycker jag. Okej, från 1 till 5 så ger den helt klart en 4 av 5. Det är fan bra betyg. Det är bra, alltså det här hade jag... Alltså, hade du kunnat gå omkring med det här? 100%. Och jag älskar klackar, men att jeansen går lite så här över. Ja, verkligen. Jag tycker alltså, det är så snyggt. Det är så jävligt. Jag menar att den liksom täcker nästan hela skon. Ja. Alltså högmidjade byxor är ju min favoritsak. Ja, men jag bara... Och det blir liksom på något sätt att man inte ser klacken, men man hör eller man ser liksom benen. Det blir väldigt casual ändå. Och såna här har jag massa hemma. Så. Det var bra. Ja, det hade jag valt. Och jag tycker också, ingen av oss är ju särskilt lång. Nej. Kan man ju säga. Men man ser alltid mycket längre ut med bootcut jeans. Vilket är nice. Så nice. Det är bra tricks till någon som är korta. Små. Men det enda jag aldrig skulle ha gjort, alltså så här, själv, är det här. Men det gjorde att det kändes... Eller jag kände mig lite mer... Det känns lite mer business. Ja, men lite så stylad liksom. Kul. Ja, men så jävla bra. Kul. Det var bra, du började så bra. Vad jag är efter. Okej, när vi ändå är inne på lite färg. Så jag pratade om mina tips här innan. Vad jag skulle göra. Ja. Och det här är för mig så här. Om jag skulle komma med det här, tänker jag i alla fall. Du vet ju inte. Då skulle folk tänka, hon kan. Hon kan mode. Hon kan mode. Ja, men det låter bra. Ja, så det tänker jag. Okej, du ser ett litet tema här. Blått. Så kommer man in med lite vitt. Ljusblått här, tror det blir fint. Alltså den här färgen är ju magisk. Ja men visst. Jag gillar ändå att vi båda kör lite första outfiten är färgglad. Ja, tänk om vi hade gått runt så här. Då blir verkligen två små modisar liksom. Och jag blev helt kär i den här. Nej men för fan vad gullig. Den här såg jag också i butik och bara såhär, den här är nice. Ja men visst är den. Är så... Jag hoppas inte det blir liksom för sutt, men vi har en jacka. Ja, spännande. Men jag tänker, jag ska till Alperna imorgon. Det här. Hade du har hängt med. Ja. Om jag hade hängt med. Då hade du hade jag en liten så här. Ja. Då ska jag också svira om. Som jag lika tur med. Exakt, lika tur med byxorna. Tror inte det. Ja, alltså det blir svar verkligen. Alperna. Ja, det kändes faktiskt så här after ski. Ja. När man vill vara lite snygg. Ja. Och så glider man in. Nej men alltså jag tycker det blev så snyggt. Och jag älskar verkligen. Alltså jag brukar också köra ofta så här samma färg. För att jag tycker att, men som du säger. Det känns som att då kan man, då har man koll. Det utger sken av att man har koll på vad man gör. Och jag tycker också de här dunjackorna som är så poppis nu är så jävla nice. Ja för visst hade du någon sån innan också? Ja, jag hade typ en brun sån innan vi gick in i butiken. Och den här väskan är ju... Men alltså jag... Allt är verkligen... Och att den här väskan liksom matchar skorna. Nej, jag gillar det. Jag tycker också, 5 av 5. Det här tycker jag vi båda gjorde. Det gjorde vi. Otroligt bra. Jävligt. Och de här också jävligt sköna. Alltså, men är, det är det någonting här som du känner så här, men det här hade inte jag valt? Nej, jag hade kunnat ta på mig det. Oh my god. Oh my god. Nej, jag hade definitivt kunnat ha på mig det. Men jag tycker det är skitnice. Så nu är jag redo. Jag ska åka med mig imorgon till Österrike. Nu kör vi. You see the drip, I'm fitted up. Hop in my car and get it up. Secure the bag, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and giddy up. Secure the bag, yeah, get the bus. Nu skulle välja en festoutfit. Den här kanske inte är helt fest. Nej, okej. Men ändå något lite finare. Du kanske kan ha när du går på dejt med Emil, tänker jag. Så bra. Så, först har vi den här jackan. Den såg jag där inne. Gillade du den? Jävla fin. Och min sen fin har vi en matchande kjol. Oh, jävlar. Och, kan du hålla den? Du bara nej. Nej. En liten svart topp. Oj, men det här. Och så tänker jag att du ska ha samma skor på dig. Mm. Och sen ska du få lite ringar. Det här känns ju som att det inte kan gå fel. Men jag älskar ju matchande sätt. Ah, för att jag tycker det är... Jag tycker bara, dels är det bekvämt när man inte vet vad man ska ha på sig, för det är så enkelt. Ja, okej, de här hör ihop. Mm. Men också typ att det är nice för att man kan ändå bära dem var för sig. Men att det ser så enhetligt ut när man har det tillsammans. Det här blir istället då för att så här, hon har koll på stil, det är så här, hon har pengar. Så det blir liksom, she's rich. She's rich. Jag gillar båda. Och så har vi ringarna. Vill du gifta dig med mig? Ja, jag bara... Ska vi se, får vi plats här? Ja, nästan. Oh, jäklar. Så! Gud, vad fint! Ja, men jag tänker att så här, den är ändå väldigt klassisk. Den är lite preppy, ja, tycker jag ändå. Men att den är, som du sa, man ser lite rik ut. Ja, men det jag gillar. Och sen att ringarna ändå livar upp för att den är så klassisk. Så är det nice med någonting som bryter av. Mm, att det liksom händer någonting. Ja, men exakt. Lite modern. Ja. I det. Jag måste kolla i spegeln igen bara. Jag kommer bara till. Den här. Oh my god, det här är så det min stil. Så. Jag har faktiskt många kjolar matchande till kavajer. Mm. Men det här var alltså så jävla. Jag älskar verkligen. Visst heter det här hund någon hundtand. Hundtand. Bra. Okej. Okay. Mönstret heter hundtand. Ah, och jag tycker att förut har det varit ganska så här tantigt. Ja. Men jag tycker det är nice att det börjar liksom... Ja, att fler och fler unga också börjar använda det. För jag tycker det är skitsnyggt. Mm. Och jag tycker verkligen du passade så bra i det. Ja, men verkligen. Alltså det enda jag skulle kunna ha till, men det kan ju vara nu för det är vinter, det är boots. Ja, höga. Ja, typ exakt. Sådana ovanför knät hade ju varit svinsnyggt. Exakt. Men alltså annars är det här en riktig Vilma outfit. Det är det? Ja. Jag var lite osäker på det där. Jag var såhär, jag vet inte om Vilma, om det är hennes stil. Det är 100% min stil. Kul! Alltså så den här får 5. Ah, fan vad bra att höra. Nu är jag glad. Vad bra nu. Nu är jag nöjd. Helt klart, det här var... Bättre än smakkombinationerna. Nej, men jag gillar båda för att det är såhär. Ja, ja. Är maten. Jag tänkte jag du höll på att svara på något annat, ja. Jag vet inte. Ja, det var lite trevligare här i min video faktiskt. Det var det. Men, och jag gillar det här med ringarna, för det hade jag inte tänkt på själv. Nej. Väldigt häftigt. Och jag gillar ändå att det är så här lite barnsliga ringar. Mm. För att det är det som gör att outfiten känns lite, men lite roligare. Ja, men exakt. Det där är också en så här kontrastgrej som gör det så snyggt emot att man... Ja, men de här hade inte passat alls, tycker jag, lika bra till din rosa outfit. Nej. För det hade blivit typ för mycket. Men till den här så tycker jag att det blir lite så här subtilt och en liten fin detalj. Mm. Så jävla fint. High five. Det här var vi bra på. I wake up, flex, I'm down that check. No drip is wet. Tell them run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck. But first I stretch. Tell them run it up. I wake up, flex, I'm down that check. No drip is wet. Tell them run it up. Nu kommer vi till lite partaj. Mm. Men det är alltså lite samma här. Ja. Alltså, jag kan inte ens välja outfit till mig själv när jag ska ut. Så jag bara, det här blir problem. Men den här känns... Jag älskar ju kavajer. Alltså jag älskar oversizade kavajer. Mm. För det känns alltid som ett säkert kort. Alltså den här, jag har inte tagit på mig den. Men det känns som en outfit som jag verkligen... Alltså när jag inte vet vad jag ska på mig när jag ska ut. Ah. Då tar jag ett par högmidjade jeans, en kropptopp och typ en oversizad kavaj. Så det här känns som ett bra val. Jag vill hoppas på att all passform sitter bra och sådär. Men den här är så snygg. Ja, men visst var den, jag älskar. Det här är också alltså, lite samma till det här. Ja. Det blir lite gammaldags nästan. Lite tantigt, men det är så snyggt. Ja, ja, jag håller tummarna. Ja, men nej, alltså jag kollade mig precis i spegeln. Och det var... De här sitter också så jävla bra. Ja, men jag fick väldigt snygg rumpa. Det är ett plus.
Nej men alltså allting var verkligen. Ja men jag hade kunnat gå ut med det här. Och som jag sa så innan, det är verkligen när jag inte vet vad jag ska på mig när jag ska ut. Då ja. Är det något sånt här jag tar på mig. För att det är så enkelt. Ja. Som samma topp. Det hade samma smak. Det enda jag ville egentligen ha var klackar också. Ja, typ lite sådana som dina. Ja men exakt, lite mer festligt blir det då. Ja, det här blir lite mer casual. Ja. Men alltså hade man kört upp ett par klackar så hade det ju... Ja men typ sådana där. Ja. Hade blivit tipptopp. Nej men alltså den här får också 5 av 5. Jag tycker du har nej men jag tycker verkligen att du har lyckats så bra. Jag hade sagt om jag inte gillade det. Ja, ja. Men jag gillar verkligen det. Men det sitter ju också skitbra. Ja, så nice. Bra jobb. Har ni sett någon sån här styling-video någon gång? Jag tror inte det faktiskt. 10 av 10. Nej men alltså, okej, du såg ju den blå jackan jag funderade för. Hade du fått panik om du hade tagit på den? Då hade jag känt mig smart. Det var ink. Det var det. Så vi kommer länka alla plagg i beskrivningen så att ni kan hitta dem. Men alltså, nej som du sa, har ni någonsin sett en sån bra stylingvideo? Nej men gud. Ni har inte aldrig det. Aldrig hänt. Aldrig hänt. Alltså aldrig att jag har sett en video där båda är nöjda. Ja men alltså så här, för du tog ju min stil. Ja. Jag gav min stil. Verkligen. Sjuk. Så det var mycket bra jobbat. Ja, det gjorde vi bra. Tack för att ni har kollat och glöm inte att spana in Vilmas video på hennes kanal där vi testar lite äckliga saker. Ni kommer bli jättehungriga efter den. Ja. Så tack för idag.